Nu ska det bli en genomgång som handlar om derivatan av potensfunktioner. Vi har ju hittills jobbat med polynom, polynomfunktioner. Men potensfunktioner, vad innebär egentligen det? Ja, Det här är en potensfunktion, y är lika med k gånger x uppe till n. Där n kan vara vilket tal som helst. n är ett godtyckligt tal. Det betyder att det skulle kunna vara negativt, det skulle kunna vara ett decimaltal eller kanske ett bråktal. Det kan alltså ha vilken form som helst. Vi har ju tidigare sett att om f av x är lika med k gånger x upp till n så är derivatan k gånger n gånger x upp till n minus 1. n ramlar ner och exponenten minskar ett steg. men detta detta gällde ju bara för polynom, det vill säga när det där N -et är ett heltal. Så nu ska vi ställa oss frågan, kan det vara så att det gäller även när N inte är heltal? Det vill säga, gäller denna regeln allmänt för potensfunktionen? Vi ska kolla det här för en funktion. Vi väljer funktionen roten ur x därför att det kan ju också skrivas som x uppe till en halv. Och Då har vi en potensfunktion. Och Vi ska se var vi landar med hjälp av derivatans definition. Om den här regeln fortfarande gäller, vad blir då derivatan? Ja, vi tänker efter x uppe till en halv, en halv ramlar ner framför, och Exponenten ska minska ett steg. Det innebär ju att vi kommer att landa på en halv gånger x uppe till minus en halv. Vi testar. Vi utgår alltså ifrån den här funktionen. Vi ska använda oss av derivatans definition. Det betyder ju att vi börjar med att plocka ut den här kvoten och utvecklar den f av x plus h blir ju i det här fallet roten ur x plus h. Och f av x är ju bara då roten ur x och sen har vi delat med h. Den där ska jag försöka göra någonting med nu. Jag vet ju att jag gärna vill på något vis kunna bryta ut ett h i täljaren för att kunna förkorta bort det så småningom. Och Här tar jag till ett knep för att möjligen hamna där sedan. Knepet är att jag multiplicerar det här täljaren med dess konjugat. Därför att då kommer jag att få kvadraten på första termen och kvadraten på roten ur, ja, men det är ju talet självt. Om jag multiplicerar i täljaren så gör jag naturligtvis det i nämnaren också. Jag förlänger med det här. Jag förlänger alltså med konjugatet till den här. Det innebär att jag förlänger med kvadratroten ur x plus h plus roten ur x. Då har vi minus i första och plus i den andra. Och jag som sagt multiplicerar med samma sak i nämnaren. Vi utvecklar det där. Och som sagt enligt konjugatregeln i täljaren här så får jag i första termen x plus h och så minus och så ett x i den andra termen. Här ser jag att jag kan ta bort parentesen här. och jag inser att jag att x'en där tar ut varandra. Så jag har kvar ett h i täljaren. I nämnaren har jag det här. Då. Och H kan jag därmed förkorta bort. Och Då har vi den här kvoten, 1 delat med roten ur x plus h plus roten ur x. Och vi ska nu undersöka vad som händer med den kvoten då h går mot noll. Och jag skriver i vanlig ordning. Limes och hg mot 0 för den här kvoten är lika med. Ja, vad då? Om h går mot 0 kommer i den första roten ur här att stå bara x. Så här har jag alltså 1 delat med roten ur x plus roten ur x och det kan jag skriva om. Hur då? Jo, jag kan skriva det som 1 delat med 2 gånger roten ur x. Jag väl, väljer att skriva om det där lite grann. Jag har roten ur x i nämnaren och skriver jag det här med exponent så ska det ju stå x uppe till en halv. Och eftersom den står i nämnaren så skriver jag om det här som en halv gånger x uppe till minus en halv. Och jag kan alltså slå fast att derivatan för den här funktionen blir en halv gånger x uppe till minus en halv. Vad var det vi var ute efter att visa? Jo, det var ju just att derivatan skulle bli en halv gånger x uppe till minus en halv. Och Med hjälp av det här exemplet så har vi alltså visat att det är troligt att den här regeln gäller oberoende av vad vi har för exponent. Jag hade såklart kunnat visa ett fler exempel men vi nöjer oss med det här. Så vi drar slutsatsen att för potensfunktionen gäller samma deriveringsregel som för polynomfunktionen, Det vill säga att y är lika med k gånger x upp till n har derivatan y-prim k gånger n gånger x upp till n minus 1. Då var det dags att ta några exempel på det här. och vi börjar med a-uppgiften här. f av x är tre gånger roten ur x. Hur ska jag derivera den? Jag måste ju börja med att skriva om det där så att det står med exponent. Och Då har vi det här som utgångspunkt. 3 gånger x upphöjt till en halv. Vi deriverar enligt regeln. och Vi har 3 gånger en halv som ramlar ner gånger x upphöjt till och en halv minus ett är minus en halv. Jag skriver om det som 3 halva gånger x uppe till minus en halv och jag kan ju såklart välja att skriva om det ytterligare lite grann. Jag vet ju nämligen att x uppe till minus en halv betyder roten ur x i nämnaren. Nästa exempel 1 delat med x2. Ja, jag måste som sagt börja med att skriva om det i potensform och har då x uppe till minus 2. Vi tillämpar Deriveringsregeln. Vi får ju då minus 2 gånger x upphöjt till minus 3. Så kan jag svara om jag vill, men jag kan ju också välja att skriva eh, x upphöjt till minus 3 på ett annat sätt. Nämligen som x3 i nämnaren. Vi har 6 gånger tredje roten ur x som vi ska derivera. Skriver om det. Och Tredje roten ur x innebär x upphöjt till en tredjedel. Vi följer deriveringsregeln och får 6 gånger en tredjedel gånger x upphöjt till... Och Här tänker vi ju en tredjedel minus 1. Ja, en tredjedel minus 3 tre tredjedelar. Vi landar på minus 2 tredjedelar. Där. Och Svaret blir ju då 2 gånger x upphöjt till minus två tredjedelar. Sista uppgiften här. x gånger roten ur x minus 2 delat med x3. Det här var lite knepigare. Hur hanterar jag det här? Jag vill skriva om det som x upphöjt till någonting. Ja, här får vi fundera. Här kan jag ju, det här kan jag skriva om som x gånger x upphöjt till en halv. Det är ju detsamma som x uppe till 1 gånger x uppe till en halv. Och Då har vi potenslagen för multiplikation som säger att vi ska addera de här två exponenterna. Och Då landar vi på x uppe till 3 halva. Vår omskrivning här blir alltså x uppe till 3 halva minus och sen har vi ju då 2 gånger x uppe till minus 3. Och Vi deriverar enligt regeln. Det blir ju då 3 halva gånger x uppe till 1 halv. 3 halva minus 2 halva är ju 1 halv. Sen har vi minus 2 gånger och här är det minus 3 som ramlar ner och exponenten minskar till minus 4. Vi skriver om det. Första termen skriver jag om som 3 halva. Det är, vi har ju 3 halva gånger x upp till 1 halv. 3 halva gånger roten ur x eller 3 gånger roten ur x halva. Och sen har vi plus 6 gånger x upphöjt till minus 4. Observera att här får vi ju plus 6 eftersom vi har minus 6 och då blir det minus minus där. Självklart kunde jag skriva om det här som 6 delat med x4 också, om jag vill. Vi avslutar med en grafisk tillämpning. Bestäm ekvationen för tangenten till kurvan f av x är lika med x'' halva plus 2 genom x plus 1 i punkten 2, 3. 2.3. Att bestämma ekvationen för tangenten innebär att vi ska bestämma ett k-värde och m-värdet för den här räta linjen, tangenten. Och Vi börjar i den änden att vi bestämmer k och då vet vi att det handlar om att derivera. Men jag skriver först om funktionen så att den blir lätt att derivera. Och Det är ju den här termen som jag får skriva om. Som 2 gånger x uppe till minus 1. Sen går vi på deriveringsregeln och får en halv minus 2 gånger x uppe till minus 2 som ramlar ner så det blir minus 2x upp till minus 2. Den där derivatan för den är ju noll. Ja, vi ska bestämma den här lutningen där x är lika med 2. Så här betyder det att jag byter ut x mot 2 i derivatafunktion. Jag har alltså en halv minus 2 gånger här har jag skrivit om x uppe till minus 2 är 1 delat med x2 så jag skrev om det som 1 delat med 2 i kvadrat. Då har vi en fjärdedel här och 2 gånger en fjärdedel, ja det är ju en halv. Två fjärdedelar är en halv. Och vi får en halv minus en halv, alltså är lutningen 0. När vi har bestämt k-värdet så ska vi gå vidare och också få fram m och då kan vi exempelvis använda oss av enpunktsformen y minus y är k gånger x minus x1 och vi byter alltså ut k 1 mot 0 y 1 mot 3 och x 1 mot 2. Och Det här ger ju oss att y minus 3 är 0 gånger x minus 2. Högra ledet blir ju bara 0. Och När vi har en sån här ekvation, vad innebär det? Jo, det innebär ju att y helt enkelt är lika med 3. Hade vi behövt använda punktsformen här egentligen? Ja, jag ska visa. När jag här från början får fram att derivatan är 0 i den här punkten 2 3 det, så kan jag ju tolka det på det här viset. Vi kan säga att funktionen ser ut så här. Och Det här visar att i just den punkten, vi säger att den ligger här, i punkten 2.3 är derivatan 0, det vill säga lutningen är så här. Det blir en horisontell tangent. Och om y-värdet i den här punkten är 3 så förstår jag att y-värdet är 3 överallt längs den här linjen. Så Redan här hade jag kunnat konstatera att den här linjen måste vara y är lika med 3. Men självklart kan jag gå vägen via enpunktsformen också. Det är alltid bra att reflektera lite grann över det man får fram. Det var allt för den här genomgången. Tack och hej!